God kväll internet. Vilken konstig en sak idag inledning, eller hur? Att jag inte säger god morgon. Men det här, det är för att det är en lite annorlunda vecka den här veckan. Vi börjar här. Om jag säger Xiaomi, vad säger du då? Förhoppningsvis så säger du en sak idag nummer 290. För det är ett av alla de tillfällen där jag har pratat om den här kinesiska uppstickaren. Xiaomi-företaget som bara är 9 år gammalt. Och som redan är inne på Fortune 500-listan på 468 plats. Där det överlägset yngsta företaget på den listan. De är det fjärde högst värderade techföretaget i världen. De är nummer 4 när det gäller smarta mobiltelefoner. De säljer naturligtvis datorer, de säljer hörlurar, de säljer tv-apparater, men de säljer också skor och väskor och paraplyer, och de har liksom en enorm produktbredd. De har också rullat ut flagship stores på väldigt många, i väldigt många städer över hela världen, och har överhuvudtaget en ovanlig, skulle jag säga, fysisk närvaro på de platser där produkterna finns. Det är väldigt ofta att de har egna butiker och sådär. Och så fick jag återkomma lite grann till det, hur de jobbar med sitt community. Men nu är det ju så här att de kommer till Sverige. Och på onsdag så är det då stor lansering här i Sverige. Och de har sträckt ut en hand till mig och vi har etablerat ett samarbete. Så att jag kommer göra en del betalda grejer tillsammans med dem. Jag kommer göra en takeover på onsdag. Jag kommer göra lite olika intervjuer. Jag kommer prata om dem i olika sammanhang och sådär. Och de posterna som ingår i det samarbetet, de kommer att vara väldigt tydligt liksom märkta. Du kommer inte att behöva undra om det här är liksom köpt eller inte. Men det är också viktigt att betona att jag är egentligen aldrig köpt, utan de samarbeten som jag gör, de betalda samarbeten jag gör, de gör jag alltid med företag som jag själv är nyfiken på och intresserad av och vill veta mer om. Och Xiaomi är ett sånt företag. Det är ofta om man överhuvudtaget känner till dem i Sverige, för de är mycket större i Indien till exempel och naturligtvis på hemmamarknaden i Kina och sådär, men de om man känner till dem så är det av två skäl kan man säga egentligen. Det ena är att man har bilden av dem som billiga kopior, och det går inte att sticka under stol med att de är väldigt, väldigt prisvärda. Men det är också så här, den andra saken man kan känna till om dem då, det är hur de sticker ut hakan ibland och verkligen tekniskt utmanar. Som nu till exempel så har de ju släppt en telefon som jag tror heter CC9 på hemmamarknaden, och internationellt så heter den Mi Note 10. Som har 5 kameror, och en av de kamerorna är en 108 megapixels kamera. Och jag hoppas att jag under veckan här kommer kunna berätta lite grann mer och kanske visa exempel på hur den här kameran funkar och sådär. För att det är ju naturligtvis väldigt speciellt det här att vi på något vis är tillbaka i megapixeljakten igen. Men det är på ett nytt sätt nu, och går man in och tittar på DxOMark eller man går in och tittar på recensioner på YouTube och så vidare, så kan man se där att de har lyckats göra någonting speciellt med den här. En annan sak då som fick mig att tippa över och säga okej till det här samarbetet är att jag tycker mig känna att de är, som jag sa, fysisk närvaro på plats. De är väldigt, väldigt noga med sina communities. Och när jag fick se hur man har jobbat här nu inför det här eventet på onsdag, med hur mycket folk man har bjudit in där och hur frikostigt man bjuder dem på grejer och vilka evenemang man ställer till, eller vilka event man ställer till med runt om, och hur man liksom, ja, man försöker bygga ett community runt sina me-creators, som man kallar dem då. Och jag tycker mig se en avgörande skillnad där mot hur många andra teknikföretag arbetar. Och det här är jag lite nyfiken på att försöka utforska. Och det handlar inte då bara om alltså betalda samarbete med så influencers som mig. Utan det handlar också om hur man jobbar verkligen hela vägen ut i fanbasen. Och jag ska bland annat spana in en fotopromenad som man kommer att göra här på onsdag morgon, som jag tror är jättespännande faktiskt. Så kommer det se ut, va? Min förhoppning nu är att du hänger med mig under den här veckan. Att du naturligtvis ställer frågor och för den delen också ifrågasätter. Att du ber om förtydligande, att du berättar vad du vill veta om det här företaget och vad du vill veta om deras produkter. Så, där. Så lovar jag att försöka vara liksom en liten facilitator eller mediator här. Liksom att springa emellan och försöka ta reda på de här svaren. Och naturligtvis så kommer det bli lite produktfokus också. Jag är sjukt nyfiken på det. Och de har ju ett band här nu också som jag också kommer att testa då, hoppas jag, som heter Mi Band 4, som
gör ungefär samma sak som den typ, fast med 20 dagars batteritid istället för ett dygns batteritid. Det är mycket sådana här grejer där de knuffar kuvertet. Va? De är inte bara liksom det här företaget som satsar på att vara billiga och så. Det är de ju förvisso också, de är väldigt prisvärda skulle jag säga. Men de arbetar också med att utifrån sitt mod och sina lite speciella förutsättningar i form av stor kassakista och sådär, så försöker de liksom knuffa kuvertet och utveckla tekniken framåt. Så jag hoppas att du hänger med här, men jag kan säga imorgon bitti då, tisdag morgon, så kommer den helt vanliga en sak idag, så att vi kommer att blanda lite grann den här veckan, men du kommer att veta exakt vad det är som gäller. Men nu vill jag att du häng på här nu och diskutera det här, kom med kommentarer och frågor runt Xiaomi och deras produkter och vad du helst ser att jag tittar lite extra på när jag nu dyker in i deras produkter. Är det dammsugaren, hårfönen, paraplyet eller är det Mi Note 10 som du vill veta någonting om? Spännande tider.